11:34 i matte 1 A röd eller matte 1 A gul och sen 11:33 för matte 1 B, matte 1 B, C. Vux. Okej. Simulo. Okej. På en lunchrestaurang kostar dagens rätt 79 kronor. Om man köper ett rabatthäfte får man 10 lunchkuponger för 700. Lovisa skriver 10 multiplicerar med 79. Jag kanske kan skriva den. 10 multiplicerar med 79. Subtrahera med 700. Dividera med 10. Vad är det som Lovisa vill beräkna? Ja, han vill beräkna den här. Först han räknade 10 gånger 79. Det är dagens lunch ju, utan kupong. Så han vill beräkna skillnaden mellan om man köper kupongen och, eller inte. Varje rätt då, varje dag. Så gör han så här på 190. Dividera med, så tar jag med 700, sen dividera med 10. Så får vi 90, dividera med 10, så ser vi att det är 9 kronor. Det är 9 kronor är skillnaden varje gång du går och äter. Om du går och äter varje dag så kanske det lönar sig att köpa häftet, kuponger, lunchkupong. Men om du äter inte så ofta så kanske det lönar inte sig. Som jag gör, jag äter inte ofta ute så det lönar inte sig. Men den som hon gör det är att hon vill veta hur mycket man tjänar per lunch på att köpa rabatthäfte. Det var den som hon vill räkna eller veta.